för almanackan. Och idag är det den 9 februari. Och de som har namnsdag idag, det är Fanny och Francisca. Och så förra årets Bolibompa namnsdag för den 9 februari, det var Zack. Och nu ska vi lotta fram dagens Bolibompa namnsdag. Jag tror jag gräver långt ner här i botten. Och få fram... Hej Bolibompa, jag har aldrig haft en namnsdag och jag heter Mariam! Då sa Mariam, nu är det din tur att ha namnsdag idag. Då skriver det, stava så här. Mariam. Så, Fanny, Francisca, Zack och Mariam. Grattis på namnsdagen!